Ja, ett allmänt anrop. Vi har ett litet uppdrag på om vi samlas upp det i hallen och går igenom. Varje dag passerar tusentals resenärer genom tullfiltret på Arlanda där ett urval tas ut för kontroll. Och ibland vet tullarna i förväg vem de ska sikta in sig på. Bra hörni, jag har fått lite tips, information. Okej. Okay. Så vi går upp och kör så får vi se vad det ger. Ja, ja. Skickar du namnet i gruppen? Yes, jag ligger ute. Ja. Ja. Bra. Ja, men tipset säger då att det kan vara så att den här mannen har med sig narkotika. Och ja, vi ska helt enkelt kontrollera det om han har någonting med sig. Och jag får då till mig hans signalement och står då och väntar på honom. Hej, vem är du från? Where are you traveling from? Amsterdam. From Amsterdam? Okay, what are you going to do in Sweden? To visit your brother? Yeah. Okay, all right. You can come with me, got x-ray. All right. You can come around this way. So, how long are you gonna stay in Sweden to meet your friend? Maybe not spend 3 weeks. 3 weeks? Okay, yeah. Right. Can you open this? Ja, om någon skulle kunna komma in och kolla ryggsäcken bara. Ah, perfect. Have you been in Sweden before, meeting a friend? No. All right. Behöver du lite hjälp, eller? Ja, du kan få titta lite grann i den där ryggsäcken. So where does your friend live? Maybe in Stockholm. In Stockholm? Okay. Yeah. All right. Have you been to Sweden before? No. First time here? No. And you fly from? What? Where did you fly from? Finland? I don't know. From Amsterdam. En faktning så ser ut som att han ska vara här i 3 veckor i alla fall. Men jag tänker att vi kan göra en sån här swap. Så jag tänker att vi gör så att så swipar jag lite grann med att se om det ger en utslag. You have a friend waiting for you here? No. You know his name? I have his number. You have his number, so I can call him and check? No problem. Allting verkar då vara i sin ordning med packning och så vidare. Men jag beslutar mig då för att göra ett swab-test som jag brukar kalla det för. När itemizer, den här maskinen då, ger utslag på narkotika så kan det vara så att det antingen är narkotika i väskan och därför är det utslag. Men det kan även vara så att kläderna kan ha varit i kontakt med narkotika. Det kan vara så att personen brukar det själv eller att den personen har varit på en plats där narkotika har varit helt enkelt. Det kan vara en klubb eller att man har kompisar som brukar narkotika. Oj. Ja. Då visar den här på kokain 2,58. Jag tycker det är absolut, jag tycker absolut det här är intressant att det har blivit så högt värde så att vi ska absolut kolla vidare på det. So, I did a test. Yeah. A cardiac test in your bag. Yeah. And the result is cocaine. What? Yeah. No. Yeah, it is. Drugs detected. Han reagerar väldigt starkt. Och det är lite svårt att avgöra. Antingen är det så att man ger en stark reaktion för att man har varit i kontakt. Eller så reagerar man så för att man blir chockad. There's no cocaine. Yeah? No. So something in here has been in contact with cocaine. I don't know what. Then check everything. Yeah? Yeah. So do it. Cocaine? Yeah. Never. You can see a substance, cocaine. No. Pretty high level as well. No, that is not possible. Check everything. Det var det här. What is this? Yes, I drink it for this thing. It's a medical. Ah. Yeah. Okay. So we will have to check it again. I check everything. Yeah. Okay, so do you have anything in your pocket? No, I don't have anything. I have nothing to do with cocaine or something. That's fine. Ja, maskinen ger utslag, så att han har ju på något vis varit i kontakt med kokain. Ligger det runt ett någonting, då kan det vara att man bara har råkat vara i kontakt med. Men det här tycker jag absolut är värt att kolla närmare. Okay, so we want to look inside your clothes, yeah? No problem. Okay. You don't get me. No, but we're going to a special room over here. Welcome. Take the money with you, please. Cocaine. Okay. How
Adam och Timor gör en ytlig kroppsbesiktning på mannen. Under tiden gör Olivia en noggrannare undersökning av den flaska som han har med sig. Nej, då har det ingenting med den här. Då är det någonting annat i hans väska som ger utslag. All right. Timor och Adam sa att det inte hade varit någonting under 27an. Då den ytliga kroppsbesiktningen. Men han ska få lämna ett urinprov. Så vi är säkra på att det inte är så att han har, ja, men till exempel svalt narkotika. Alltså det är utslag på kokain igen. När jag körde ett narktest bara i väskan. Men vi kör den här genom röntgen så får vi se. Sen så tar vi och drar ut den här. För att det har förekommit att folk har gömt narkotika i stängerna här på handtaget. Tom ut. Inget i handtagen i alla fall. Nej. Vi ser grönt. Det är bara plast. Inget riktigt organiskt. Nej, då... Jag skulle säga att det inte är någonting i så fall, utan det handlar bara om att han har varit i kontakt med det på något sätt. Mm. Precis. Ja. Wow. But you have no idea why you showed cocaine? Several times. You have not, never been in contact with cocaine? No. I mean, I don't care if you have been in contact with cocaine. It's not my business. But it would explain a lot. I mean... I understand. I don't smoke, I don't... No friends that do cocaine. Yeah, dispose of them. This Saturday, but I was in a club. Yeah, you were in a club. Yeah, Saturday. Saturday. Okay. Did you have any of the clothing on you that you have in the bag? Yes, the jeans. The jeans. Yeah, because if you've been in a club and then someone be taking doing cocaine there, and then your clothes got in contact with it. Yes, it can show positive as well. Perfect, thank you. So where can I get bus? Get what? Bus. The bus, then you go out here, and then you follow the science terminal 4. That's where all the buses are, okay? All right, thank you. I will open here for you. Thank you. Bye-bye. Bra, då tar vi lite middag, tänkte jag. Vill du se mer av vad tullen hittar så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses!